Hej och välkomna till fotbollskanalen Headlines denna torsdag med mig Elton Eiransson och Fredrik Pavlidis som ska guida er genom fotbollsrubrikerna ute i Europa. Och nu är vi verkligen igång, känns det som. Varma i kläderna, Fredrik, efter sommaruppehållet. Ja, nu har man hunnit gå igenom en del av de riktigt stora snackisarna och återkommande ämnena. Mm. Och ett av dem som vi ska börja fokusera på här nu, det handlar ju om Zlatan Ibrahimovic och hans framtid. Vad sägs där i engelsk press? Ja, vi börjar ju nästan vänja oss vid den här tanken att han blir kvar i Manchester United. The Independent här som vi så hade ju igår att han är aktuell då för tränarroll. Ämnet har ju tagits upp tidigare att han skulle vara det, men nu påpekar om det enligt deras källor också att det är allt mer som talar för att han är liksom tänkt för att ha någon liten kunna formas där i den rollen. Men den kvar så är det ju oavsett tanken att han ska spela också. Och då har det liksom, så är just att det var ett United Forum, ett av de större, som lyfte en fråga som egentligen är ganska lite kittlande sådär. Mm. Kan Lukaku och Ibrahimovic spela i samma startelva då, med tanke på att Lukaku tog sig in som hans ersättare? Just det. Så att den frågan är ju något som kittlar sinnena lite, i alla fall för den som är intresserad av taktik och en del avfärder direkt på grund av den fysiska likheten då, att båda är väldigt stora, vilket är ett ganska simplistiskt sätt att se på saker och ting, att längd och kilo avgör om man kan spela ihop. Mm. Men det är ganska varierande liksom bredd på åsikt. Vad tror du förresten? Ja, som du sa, de är ju fysiskt ganska lika, men spelstil, Lukaku är ju lite, eller betydligt mer rörlig, rör sig över större ytor än vad Zlatan gör sådär. Precis. Och, så den för mig så lockar den snarare att få se dem ihop eventuellt. Ja, de som tror på det här, och det är väldigt blandade åsikter, de tar upp faktiskt just det här då, att Zlatan är ju liksom en annan typ, han kommer hellre tillbaka och hämta bollen, en del menar att han kan vara en nummer 10 också, men oavsett att de kan komplettera varandra faktiskt just på det sättet. Och någon jämför med Sheeran Sutton på sin tid också, som var ganska liksom kraftfulla spelare ändå. Och de är tillräckligt smarta för att kunna göra det. Sen har du de som invänder då och säger att liksom, nej, de är för lika. Zlatan ska bara vara en backup. Mm. Och, eller alternativt, ja, man kan användas om man jagar ett resultat. Om man vill liksom ändra taktik och... Det talas om ett 3-5-2 kanske då, där man slänger in också Zlatan då liksom för att skapa mer tryck. Så att där någonstans i de här, en väldigt liksom, ett väldigt brett spektrum av åsikter kring det. Men oavsett tror jag att alla, när man tänker efter, ser att det här ger ju, skulle ju ge ytterligare alternativ, oavsett åt Mourinho. Han älskar ju att kunna liksom kasta in olika varianter och sätta ihop olika varianter, så att det där kan ju inte uteslutas heller. Nej, spännande att se vad som händer där såklart, och spännande om det då skulle bli ett eventuellt forwardspar där i United framåt januari, Zlatan och Lukaku. Vi ska ta oss vidare. Vi snackade häromdagen om Pontus Jansson och hans pizza som han hade fått döpt efter sig i Leeds. En annan svensk, lite grann kultspelare i sin klubb på de brittiska öarna, det är Mikael Lustig. Ja, han har ju varit där ett tag faktiskt i Celtic nu, och man, där finns ju lite roliga grejer liksom med honom. Och här har de, det här blivit en viral grej igår kväll och idag. Det är ett lagfoto där inför matchen igår mot Astana, när de står, jag tror det är vid CL-hymnen där, Champions League-hymnen där, och det ser ut som att en del har reagerat och kommenterat där att de ser lite för fylligt ut i byxorna på ganska många spelare, bland annat Lustig då, när man tittar i närbild. Och, ja, men också att han då, ja, men också då att han verkar ta i som tusan och liksom typ sjunga med och sånt där i hymnen då. Men det roliga är just att det är så många som stämmer in i det här. Jag ser liksom på kommentarerna av Mikael Lustig blöder grönt och vitt, och han borde vara lagkapten, och
Det är ganska festligt att läsa om det. Absolut, precis det som du tog upp, det här i perspektivet av lite kultfigur då. Han har varit där länge. Och matchen igår, där pekar ju, jag läste både Daily Record och Scottish Sun, där båda tidningarna tar upp att han är lite underskattad också just i kvalitet, bland annat i offensiva spelet och sånt. Utan han gör liksom alltid sitt jobb sådär, men är otroligt nyttig. Mm. De vann 5-0, precis. Det var det du skulle säga kanske, att de vann med 5-0 också. Ja, ja precis. Så de stormar ju mot gruppspelet då i Champions League, där de ju har huserat de senaste åren med Lustig då, då på högerbacken där. Ska vi ta oss till vårt sista ämne för dagen och kolla på en video faktiskt, eller hur? Ja, men vi kan väl börja i den ändan med det. Det gäller spelare som Stoke varvade och som man presenterade storslaget igår. Mm. Det är inte Cristiano Ronaldo där, men kolla på den här filmen då. Where's the point in Stoke? I mean, would the Premier League really miss Stoke City? You've got to have a go. If you don't have a go, you know, you ain't going to win the lottery if you don't buy a ticket. And you can't see any inspirational signings, but you can see inspirational players leaving this summer. This is why I'm fearing for Stoke a little bit, and a lot of Stoke fans seem to be sharing that as well. Där också avslutande blicken från Jesse då, då som Stoke har lånat in från PSG. Man kan fastna i den där när han tittar upp. Ja, det är läckert. Men ja, anledningen till att ta upp den här är ju då att det sättet de gör Stoke här, man använder då negativa kommentarer som kända fotbollsexperter har gjort om klubben, och sen så presenterar man det här honom som en stor liksom stjärna här. Man tar upp hans statistik, att han har vunnit La Liga, han har vunnit Champions League, och sen så har man bara bilden när han var i Real Madrid och Paris Saint-Germain, Las Palmas skippar man där. Och hur många mål han har gjort då, att han vann, vad var det, bästa målskytt U19 EM eller något sånt här. Kort sagt, det är liksom en världsstjärna i stort som man visar sina ambitioner här då, i kontrast till hur Stoke har porträtterats. Så vill Stoke att det ska se ut. Mm. Och brittisk media då, medierna där då, när de rapporterar om den här värvningen. Hur vill Daily de att det ska se ut? Daily Mail är Daily Mail, och de rapporterar på ett annat vis. De rapporterar om som rapparen då, som en gång var bra, men nu har mest känd liksom just för att han är rappare, och så har han en, måste de ju ha med någon, om man kan ha med lite hud, så blir Daily Mail och alla tabloidtidningar i England glada. Och här har man hittat hans då glamorösa flickvän. Så olika kan det liksom porträtteras då. Sen finns det ju liksom en sidogrej med det här, de här presentationsvideor som har blivit så populärt i sommar. Jag tror att det här är ju typ exempel på en sån grej som kan komma liksom och bita dem i baken i efterhand, Stoke, med tanke på om det inte lyckas, så kommer man ha ännu roligare åt den här typen av försök att bygga upp en värvning. Mm. Vi får väl se hur det går då för Jesse, tidigare rankade som Reals stora påläggskalv där då i Stoke. Har vi någonting mer som du vill ta upp, eller ska vi nöja oss här? Ja, men det kan vi väl göra så länge. Det kommer ju mer kvalspel, så att det kommer säkert mer av det. Och Barcelona, jag var inne på att vi skulle prata mer Barcelona idag. Vi har gjort det så mycket både de senaste dagarna och i bloggform. Det finns så mycket trådar där om vad det är som händer i och kring klubben. Men det kommer säkert att vara mer imorgon. Yes. Barcelona som ju förlorade med totalt 5-1 alltså i spanska supercupfinalen. Det var inga roliga rubriker efteråt. Men det skriver du mer om i din blogg, så att säga, i skriftlig form. Nu så tar vi och tackar härifrån då. Headlines är tillbaka imorgon fredag igen.